Tjena, tjena! David här. Jag har jobbat här på avdelningen i snart fyra år det är Trist trivs bra. Och för mig är det viktigt att när jag har bra jobbarkompisar och att få serva allmänheten. Fast oss emellan, vår chef Jens, tror jag håller på med en del konstigheter. Jag är ganska säker faktiskt. Jäkla dilemma. Man kan ju inte bara säga det rakt ut. Jag tror att du fifflar. Jag menar, då kanske jag får sparken. Dessutom så handlar det nog om ganska stora belopp. Problemet är att Jens är ganska populär trots att han kör på med sin buffliga stil. Han sitter nog stadigt. Så ärligt talat, varför ska jag då vara otacksam och tacka nej till de här biljetterna från ett företagen om kommunen som tycker att vi har gjort ett bra jobb och som bara är tacksamma? Jag vill inte verka otacksam. Tackar jag nej till biljetterna då skulle jag framstå som torr och, och knäpp